Grattis till Sakir. Och medan han går och äter kebab, eller vad det nu blir, äter kebab, så kollar du på fler killar som fick glädjande besked. Tyvärr så får du åka hem till Göteborg. Yes. Och öva hela sommaren. Du har gått vidare. Tack så mycket. Tack. Frågan är om vi här i juryn vågar chansa på att plocka med någon som inte kan försöka att rädda en krissituation på scenen. Jag kan säga att jag kommer i så fall jobba mycket hårdare än vad jag gjort. Det var det vi ville höra, för du har precis gått vidare. Grattis. Tack. Tack så jättemycket. Vi kan inte släppa vidare dig bara för att du har charm. Det funkar inte så. Du går vidare på grund av att du har talang. That's it. Grattis. 2011, förra gången jag satt i dåljuryn, var ju framförallt de unga tjejerna som dominerade. Så att man pratade verkligen om tjejernas år det året. Och jag tycker det är skönt att killarna har kommit tillbaka med sån otrolig kraft. Vi har några riktigt, riktigt starka potentiella stjärnor bland killarna i år. Och det känns roligt tycker jag. Ja då! Sjukt. Det är det absolut sjukaste i hela mitt liv. Mamma? Ja? Jag har lite tråkiga nyheter till dig. Jag kommer inte vara så mycket hemma i höst. Är det sant? Kom du med? Ja, jag kommer. Ja, ett stort grattis till Simon, Albin och Oliver.